Kamrater, systrar, bröder, ikhwan. Idag, för ett år sedan, just vid den här tiden, satt jag bakbunden på däck tillsammans med 470 överlevande passagerare på Mavi Marmara på väg mot Ashdod i Israel. Ingen av oss, eller några av de andra människorättsförsvararna som deltog med Ship to Gaza och Frihetsflottan, ville till Israel. Vi fördes dit med vapenmakt, kidnappade sedan Israel bordat fartygen, dödat de 9 bröder Eldar Manga gav namn åt i sitt tal. 2 av dessa sköts ihjäl innan den första israeliska soldaten landade på båten nedfirad från helikopter. De 7 övriga sköts på nära håll. I ryggen, i bakhuvudet, i nacken, mellan pannan. Ofta med 4-5 skott. Vi fördes med vapenmakt till Israel och anklagades sedan för att olagligt ha tagit oss in i landet. Under det år som har gått har mycket hänt. I den arabiska regionen pågår prodemokratiska folkresningar. Frihetslängtan spränger förtryckets bojor. För den värld som sympatiserar med den arabiska vårens löften om frihet blir det svårt att hävda att alla araber har rätt till ett anständigt liv i frihet utom just palestinier. Och det blir svårt för den svenska regeringen som griper in för att skydda civila i Libyen att inte ingripa för att skydda civila på Västbanken eller att låta bli att upprätta en flygvapenfri zon över Gaza. I Israel-Palestina är allt sig likt. Israel fortsätter att bygga ut sina illegala bosättningar. Israel fortsätter att vägra erkänna Palestinas rätt att existera. Israel fortsätter att trotsa FNs krav på att häva den illegala blockaden mot Gaza. Hade den här skurkstaten inte varit Israel utan en arabisk stat, så hade FNs säkerhetsråd redan tagit beslut om sanktioner. Den internationella brottmålsdomstolen i Haag hade samlat sig för ett åtal mot de som förbrutit sig mot människans rättigheter. Efter den förra frihetsflottan så har Israel något lättat på blockaden. Det går att föra in chips och koriander. Däremot tillåts ingen handel, ingen fri rörlighet över gränser. Och Israel har i strid med Osloavtalet avskurit Gaza från Västbanken. Egypten sägs ha lättat på gränsövergången i Rafah, men inte för varor och inte för män under 40 år. Palestinier har reducerats till burfåglar, där 80% av Gazas 1,5 miljon invånare är beroende av bistånd utifrån för att överleva. 90% av företagandet är slaget i spillror. Det finns inte rent vatten, avlopp, elektricitet, skolor och sjukvård. Förenta nationerna krävde nyligen igen, citat, omedelbara ingripanden från världssamfundet för att häva blockaden. Och ansåg att världen måste finna nya strategier för att den humanitära katastrofsituationen i Gaza ska upphöra. Ship to Gaza, Frihetsflottan, har hittat en sådan strategi. Bryt den illegala blockaden till havs. Gazas kust gränsar inte mot någon stat. Gazas kust utgör Palestinas hamn mot omvärlden.
Den väg som måste öppnas så att varor och människor fritt får flöda över gränsen in och ut i Palestina. I avvaktan på att Förenta Nationerna, EU, Sveriges regering och den övriga demokratiska världen ska ta sig samman och sätta kraft bakom sina många ord. Axlar Ship och Gaza det ansvar våra regeringar har försummat. Vi seglar igen. Om Israel trodde att deras våld skulle skrämma världen till tystnad, så trodde de fel. För ett år sedan avseglade en koalition bestående av 6 kampanjer mot Gaza. I år när vi seglar är det 22 kampanjer. Det kommer från Australien, Belgien, Danmark, England, Frankrike, Grekland, Irland, Italien, Kanada, Nederländerna, Norge, Schweiz, Skottland, Spanien, Sverige, Turkiet, Tyskland och USA. Med oss följer kulturarbetare, fredsvänner, parlamentariker, människorättsförsvarare från nära 100 länder. En regnbågskoalition av världsmedborgare som har bestämt sig för att mänskliga rättigheter också måste omfatta palestinier. Och att mänskliga rättigheter är alltför viktiga att lämna till våra politiker att hantera. Frihetsflottan nummer 2 avreser kring midsommar. Vi kommer utan andra vapen än solidaritetens. Vi är övertygade om att rättvisan är starkare än svärdet. Leve friheten! Leve Palestina!